Den här låten, det är en av de finaste, tycker jag. I alla fall i versen. Så. Steg upp på morgonen innan din dag var riktigt vaken. Wow, vilken härlig dag. Jag ska bara, måste säga en grej också om det här. Det är att, fast den börjar så fint, det påverkar ens mindset lite grann. Det gör att man bestämmer sig redan efter det där att man älskar den här fina sommarvisan, så man lyssnar inte riktigt aktivt på texten sen. Men jag råkade göra den en gång, alltså jag lyssnade aktivt, och då visade sig att den spårar ur redan här, spårar den ur egentligen, men det tänker man inte på. För nästa fras, spela här en gång, nästa fras. Smög mig på knä till sjön. Bara det är helt sjukt egentligen, eller? För att få se dig bada naken. Wow, vilken härlig dag. Vänta här nu, då är det någon gubbe som kryper på knä genom skogen och lägger sig beredd. Då blir det lite så här, vad är det som händer i den här? Men det fina då är att då fintar han bort med den här gulliga refrängen som kommer. La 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 la, la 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 la. Och då tänker man inte på det. La la la. Så här, att det fortsätter så här. Nu är man ju på det här humöret, så då tänker man inte på det. Men det fortsätter likadant sen. För då är det så här, ja, det kanske är bara jag som får bilden, men du vet. Du låg på rygg och sög ut saften från ett strå. Jag vet inte, det kanske är jag. Ja, men det blir lite konstigt. Och du hade ingen annan än dig själv att tänka på. Det händer lite gulliga grejer. Men så blir det gulligt. Men trodde du att du var ensam i det blå? Jag satt bakom och såg på. Då blir det konstigt igen. Men så kommer la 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 la. Slut här, för på slutet så är det jävligt konstigt, för då är det så här: jag tror du hörde något när du försvann in under kjolen. Då tänker jag, vad är det som händer i det här egentligen? Så här. Och då kommer det märkliga på slutet, så jag fick fly min väg, så jag sprang naken bort mot solen. Då är han naken plötsligt. Och när hände det här? Det har inte framkommit på hela texten. Nej, då var han naken i morse när han kröp genom skogen hela dagen. Men så slutar det ändå med det här, la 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 la.